Polisen knackar just på. De sa att det inte var tillåtet att campa så här. Att jag skulle ställa mig på en camping istället. Ja. Fan vad rädd jag blev. Jag pratade just igår i vloggen om hur jag kanske skulle lämna det nomadiska livet för att bli bofast. Och det här med polisen nu precis känns som en sån påminnelse om att de ultimat liksom står på de bofasta sida, på de ägandes sida, och att det är ett gissel att vara hemlös för att man ska bli man är utanför lagen för att man är som de flesta som är hemlösa har nog inte valt att vara hemlösa, och trots att de inte har valt att inte ha ett hem så blir de per automatik också olagliga för att de inte har ett hem. En jäkla paradox det där. Fan vad deppigt. Poliserna tyckte att jag skulle stå på en camping istället, men vet de vad det kostar att stå på en camping? Om man ska bo på en camping så kostar det lika mycket som att bo i en lägenhet i Göteborg. Men jag vet inte, jag skulle kunna stå ett tag på en camping kanske i Alingsås eller någonting. Jag vet att polisen ska stå för trygghet, men när det kommer till kritan så handlar det om de bofasta ägande trygghet från att... Eller det är inte ens deras trygghet, utan det här är nog mer deras paranoia att de som är annorlunda och lever på annorlunda sätt eller är fattiga, att de är ett hot mot dem. Och det är klart att de som är i en desperat situation blir ett hot mot de som har och äger och allt sånt där. Det är ju klart att det är så. Men lösningen på det är ju inte mer kontroll, utan det är ju snarare att utjämna klyftorna så att man inte behöver vara lika rädd för att förlora det som man har. Se till att bygga ett samhälle som är jämlikt så att ingen behöver vara i en så pass utsatt situation att de måste stjäla eller råna eller sådana saker. Ja. Dumt att filma så här länge i en sån här knäppvinkel, men ja. Jag vill inte visa att jag filmar medan jag kör. Fyllde på vatten. Får väl hitta någonstans och parkera bilen medan jag jobbar. Sen kanske jag kör upp till Norrköping med den och tar tåget ner. Jag får väl campa igen. Det får man ju fortfarande göra. Tälta i skogen. Men nu börjar regnperioden här i Göteborg, tror jag. Undrar om datorn har laddat upp dagens vlogg. Yes. Och ibland känns det som att livet är tillräckligt svårt utan tjuvar, poliser och bofasta. Så ska man lägga till dem också. Man är i alla fall inte ensam. Det finns lite vanlifers här och där, tror jag. Lite överallt. Det var ett väldigt fint exemplar av Citroën Jumper. Min är en boxer, men det är samma bil egentligen. Det kan ju vara bra att kolla in de här ställena som man kör förbi hela tiden.
Hallå. Väldigt mycket av det här jobbet går ut på att vänta och vinka till kollegorna som rullar förbi. Varje dag ger dig själv en liten present. I'm gonna let you in on a little secret. Every day, once a day, give yourself a present. Don't plan it, don't wait for it, just let it happen. Det jag saknar mest med vanlife är inte som man kanske kan tro en toalett som man kan skita i eller en dusch. Jag kan skita på jobbet eller i skogen, det är inga problem. Och jag kan duscha på jobbet eller ta ett dopp i en sjö. För att vara en elbil. Hej. Hej, den låter väldigt mycket för att vara en elbil. Det är någon fläkt och grej. Hej. Nej. Hur länge? Jag måste åka en vanlig tid, men jag skulle ha, eller jag var på väg att hämta mitt avgasrör. Mamma hade inte ens märkt att jag hade kommit i natt. Hon hade bara kört iväg med sin bil utan att ha sett den här stora schabraket. Den är inte så värst stämd och är lite skränig för att jag inte har spelat på den ett tag. Men den här, en av sakerna jag saknat mest med att bo i van, att spela och göra musik typ. Och spela på gitarr, spela på instrument typ. Och det är ju ingenting som man inte kan göra i en van. Men den här har ett visst speciellt affektionsvärde för mig. Den har varit ute på seglingsresor med mig och den har varit uppe i Gallock och den har spelat musik lite här och där. Och den har också ett custom. Den har också ett Mente-klistermärke som jag gjort speciellt för den. Så en av grejerna är att jag inte kan ha saker som har affektionsvärde i bilen för att jag är för rädd att de ska bli stulna. Och det för mig över till den andra saken som jag saknar mest med att bo i en van. Och det är att springa. Och det är inte heller någonting som man, det är inte så att jag måste ha en dusch, utan jag kan ju som sagt bada i en sjö eller någonting efteråt. Men om jag sticker ut och springer så är det inte som att jag kan ha med mig min kamera och min dator. Och om jag skulle bli av med min kamera och dator, visst, man kan ha en hel försäkring och jag har en backup-tjänst som är jättebra som heter Backblaze. Men jag kan liksom inte bli av med min kamera och dator och hårddisk och behöva återställa allt material som jag filmat från i sommar och grejer. Eller liksom, jag brukar bara ha en hårddisk och fylla upp den vart efter, men allt kokar ihop till att
det jag saknar mest när jag bor i van är att kunna ha saker utan att vara rädd att de ska bli stulna, helt enkelt. De där poliserna som knackade på igår morse sa till mig när jag sa att jag haft ganska många inbrottsförsök i min van, så sa de: "Nej, du har aldrig varit mer säker än just nu." För att det var två poliser där. Känslan var inte den riktigt. Men ja, jag kanske blir så gammal jag med en gång, någon gång i framtiden, att jag känner mig mer säker med polisers närvaro än ja, inte. Men jag vet inte riktigt när det ska hända. Nu ska jag sticka ut och springa på.